Ungstående Leila. Ja. Ja. Og nu skal du være vendingarlever her i frem til frutjadagen kommande. Hva forventninger har du til den vendingarleverne? Jag har förväntningar. Jag får att välja ordentligt först så jag kan klara kraften att ha en i Dubai. Og hva det for grein du ganger til å klare kravturene? Alltså skick. Og hvor langt du fra kravturene? Halv sekund tar det. Halv sekund. Og til vandet du at du ikke klarer at det i næste måned klart så jeg at uttrykkapaciteten, skjønner? Ja. Og jeg hadde en noe for å til Jan, så skal du si at helseheim til vi oppe av siden av føringer og ikke til seg streamingsene. Ja. Ja. Vi testar att det är bara. Ja. Okej, så är det tur, Jan Hafgaard. En förbättring på nästan 2 sekunder, vad säger man till det? Det är bara helt fantastiskt. Vad är det bästa du 100 meter blinker här? En 8-5. Och tar du in till nu? En 6-5. En 8-5 och en 6-5, 2 sekunder på en 100 meter, hur gör man det? Senare här så kommer det. Så må jag spyrja, hur några finner efter att du har tagit 2 sekunder att säga att 100 meter blinker? Det är ju väldigt procent för det alltså. Okej, William, skulle du säga att du satsar på att komma ner och 1-0-2? Här är det. Och när ska du vänta så det? Till att alla kör. Det är stutche. Nej, ja, ett för det. Så kommer du här igen. Det gläder mig att ordentligt nog till att säga. Och nu ska du sända den hälsa hem till oss. Ja, jag vill hälsa Östlund hemma. Hoppas att alla gott. Ja. Tack för det. Sport TV og SSI takkar fyrir áhorfið. Góða nótt.